Vilket tal är störst? Motivera dina svar. Jag skulle kunna säga att vi har vi tänker på så här. Vi börjar med rutten ur 8 och tredje rutten ur 8. Så det blir lite exakt. Den här är ju 2. Varför det? Därför 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2 är ju 8. Här istället vi ska leta efter ungefär den här är ju 3. Varför det? Därför rutten ur 9 är ju 3. Och rutten ur 8 är ju närmare 3. Och det nästa som är heltal där är rutten ur 4, alltså 2. Så det måste vara mer än 2. Så vi kan konstatera här nu då så att rutten ur 20 är större än tredje rutten ur 20. En förklaring till det är, jag måste leta efter ett tal så att jag kan multiplicera 2 gånger så får jag 20. Och här jag måste leta efter ett tal också som jag ska multiplicera 3 gånger så det blir 20. Då är det mycket, mycket mindre än den. Okej? Den har inte sagt att vi ska använda miniräknare, men vi tar det. Så har vi rutten ur 20. Där vi 4,47. Om vi tar tredje rutten ur istället. Där då. Så ser vi att det är 2,7. Som sagt är mycket, mycket mindre än 4,47.